inte stark, säger jag Kan du observera? För jag inte ser Ja. när du inte rör mig. Kan du ha hittat någon annan? Säg nu hur du känner dig. Jag undrar om du har du kraft att ge dig jobb. Är det fortsatt för att bygga på något nytt? Jag undrar om du har kunnat ge och kunnat ta, kunnat öppna dig som jag, för att vara här och nu, för att jag känner dig bra. Undrar om du har kunnat ge och kunnat ta, kunnat öppna dig som jag, för att vara här och nu, för att jag kräver ett svar. Och så lite finstämt, Josefin. Stay jag stark, stay jag stark. Jag fick ont i bröstet. Jag fick ont i magen.